Som vi hörde inte minst igår så är den kristna tron en uppståndelsetro. Det är en tro på en korsfäst Kristus som har gått i döden för vår skull. Men det är också en tro på en tom grav eftersom Gud på tredje dagen uppväckte Jesus från de döda. Man kan säga att Jesus likt profeten Jona, han låg i valfiskens buk i tre dagar och sen spottades han upp på land. På ett liknande sätt så gjorde Jesus en tillfällig visit i dödsriket. Petrus han uttrycker det så här på sin predikan den första pinsdagen. Gud har uppväckt honom och löst honom ur dödens vånda eftersom det inte var möjligt för döden att behålla honom. Varför var det då så här? Varför kunde inte döden behålla Jesus? Jo, för att Jesus var den första och enda människan sedan Adams och Evas dagar som hade levt i den här världen och varit helt och hållet utan synd. På flera ställen i Bibeln där kan vi läsa om hur döden kom in i den här världen genom synden. Så man kan säga att döden det är ett symptom på någonting ännu djupare. Om du och jag inte hade varit syndare, då säger Bibeln att då hade vi faktiskt inte heller dött. Då hade vi kunnat fortsätta att leva i all evighet i fullkomlig gemenskap med Gud redan här på jorden. Men den här möjligheten den gick alltså förlorad i och med syndafallet. Den första Adam han drog med sig alla sina avkomlingar i fallet. Och det är först i och med Jesus Kristus, han som också kallas för den andra Adam. Det är först i och med honom som förbannelsen är bruten. Som det heter i påsksalmen, Han fullgjorde vad vi borde och blev vår rättfärdighet. När Nya testamentet talar om det här då ser vi att det i själva verket är tre tydliga fiender, som, eh, ja, både till Gud kan man säga och till oss människor, som besegrades i och med Jesu död och uppståndelse. Den första av de här fienderna, eh, det är, eller fördärvsmakter som man också kan kalla dem, det är synden. Synden är den första fördärvsmakten som Jesus besegrar. När Jesus dog på korset då tog han straffet för all den synd, all den otro som vi människor hade gjort oss skyldiga till. Både bakåt i tiden och framåt i tiden. Därför gäller det också oss idag. I samma veva får vi också veta att Jesus besegrar ondskan. Djävulens skarpaste vapen mot oss människor, det är ju faktiskt synden. För det är synden som från början skilde oss människor från Gud. Så när Jesus tog all vår synd på sig på korset, ja, då kan man samtidigt säga att han avväpnade den onde. Tack vare Jesu död och uppståndelse har djävulen inte längre någonting att anklaga oss för. Våra synder är ju redan förlåtna. Det enda som krävs är att vi i tro säger vårt ja till det här, att vi bekänner Jesus istället för den onde eller någon annan makt eller kraft som vår personliga Herre och Frälsare. Då flyttas vi över till ett nytt rike, ett nytt barnaskap där vi lever i seger över fienden. Och så har vi den tredje och sista huvudsakliga fördärvsmakt, fiende som Jesus besegrar på korset och det är ju döden. Även döden kom in i världen genom Adams och Evas synd. Så när synden och djävulen besegrades, ja, men då fick det konsekvenser också för den tredje fördärvsmakten. Genom sin död, står det i Hebreerbrevet 2, kunde Jesus göra den maktlös som har, eller hade makt över döden, alltså djävulen, och befria alla dem som av rädsla för döden levt i slaveri i hela sitt liv. Därför kan också Paulus skriva i Första Korinthierbrevet 15. Döden är uppslukad och segern vunnen. Du död, var är din seger? Du död, var är din udd? Dödens udda är synden och syndens makt kommer av lagen. Men Gud vare tack som ger oss segern genom vår Herre Jesus Kristus. Det är de här sanningarna som vi har uppmärksammat under den här postkonferensen på Vision Sverige. Temat för hela den här senaste veckan som vi hörde det har varit från död till liv. Och det som påsken handlar om det är hur Jesus en gång för alla har besegrat synden avväpnat djävulen och triumferat över döden. Han har besegrat synden, avväpnat djävulen och triumferat över döden. Det är verkligen ett fantastiskt budskap. Och Det är sant inte bara under de här dagarna utan varje ny dag av våra liv. Och Det är väl sannerligen värdet. Halleluja! Vi tackar Herren för det. Och... Det här budskapet är något som märks, inte bara i den kristna förkunnelsen, den kristna teologin om man så vill. Det är alldeles uppenbart att Jesu död och uppståndelse är en central del av det som man kan kalla för den kristna kyrkans lära. Så har det varit ända från starten. Men det finns också en erfarenhet som knyter an till det här. Och Jesu död och uppståndelse är något som vi är tänkta att få erfara, smaka någonting. av redan här på jorden. Som Guds folk i den här världen upplever vi helt enkelt att vi ständigt får röra oss i den här dimensionen, från död till liv. Död, korsfästelse, liv, uppståndelse. Vi är ständigt trängda, men inte instängda. Rådvilla, men inte rådlösa. Förföljda, men inte övergivna. Nerslagna, men inte utslagna. Så skriver Paulus till församlingen i Korint. Men parallellt med det här kan man alltså säga att det finns ett annat mönster. Korsmönstret har sin plats, men det finns också någonting annat som är verksamt parallellt med detta, uppståndelsekraften. Alltid bär vi Jesu död i vår kropp, säger Paulus, för att också Jesu liv ska bli synligt i vår kropp. Vi som lever utlämnas ständigt åt döden för Jesu skull. För att också Jesu liv ska uppenbaras i vår dödliga kropp. Så man kan säga att som kristna har vi ympats in i Jesus själv. Vi har fått del i Jesus seger över synden och just därför kan vi också ha en möjlighet att erfara det som gjorde att han från början besegrade de här fördärvsmakterna. Vi har blivit delaktiga både i Jesu död och i Jesu uppståndelse för vår skull. Det här är ett mysterium. Men det är någonting av den djupa hemligheten med det kristna livet. Vi har blivit delaktiga både i Jesu död och i Jesu uppståndelse. Alltid bär vi Jesu död i vår kropp säger Paulus, för att också Jesu liv ska bli synligt i vår kropp. Så vi är delaktiga både i Jesu lidande och i Jesu härlighet, både i Jesu kamp och i Jesu seger. Det är därför vi drar ut på det här igen också under påskveckan och stannar upp i passionsberättelsens lidande, efterföljelse som kostar och som ju får sitt klimax på långfredagen. Efter tortyren, efter lidandet, kommer döden. Men sen öppnas också dörren till det här nya livet. Och det är där vi befinner oss idag, på annandag påsk. Uppståndelsens liv, segerns liv. Och Därför ska vi också fokusera lite mer på just Uppståndelsen här ikväll. Och som jag redan sagt, det här är inte bara en viktig del av den kristna kyrkans lära, även om det förstås är helt avgörande. Men det är också tänkt att vara en del av vår personliga erfarenhet. Ja, man kan till och med säga att uppståndelsen enligt Nya testamentet ja, den fungerar som ett slags port in i ett nytt sätt att leva. Paulus ber i Efesierbrevet 1 om att vi som läser vad han skriver ska förstå hur oerhört stor hans makt är i oss som tror, därför att hans väldiga kraft är verksam. Och så lägger han till, med denna kraft verkade Gud i Kristus när han uppväckte honom från det döda och satte honom på sin högra sida i himlen. Samma tanke går faktiskt igen när Paulus undervisar om dopet. Vi är begravda med honom genom dopet. Till döden, för att leva det nya livet. Ni hör paradoxerna. Och det är precis här vi har påskens budskap. Paradoxerna från död till liv. Liksom Kristus är uppväckt från de döda genom faderns härlighet. Det är Romarbrevet 6. Kolosserbrevet 2 där skriver Paulus så här. I dopet blev ni också uppväckta med honom genom tron på Guds kraft. Han som har uppväckt honom från de döda ni som var döda på grund av era överträdelser och er oomskurna natur, också er har han gjort levande med Kristus. Lägg märke till formuleringarna här. Vi har gjort levande med Kristus, säger Paulus. Det är alltså inte bara en framtida erfarenhet som han talar om, även om det självklart också det. För ändå ska vi ju alla uppväckas och vara med Herren. Men det här är också någonting vi i någon mening kan få erfara redan här och nu. Och rent konkret så innebär det här att i den stund som vi i det här fallet kliver ut ur dopgraven, eller dopfunten om vi är döpta i en sådan, ja, då kliver vi in i ett helt nytt liv, en ny typ av liv. Ett liv där Jesus seger över synd och djävul och död är tänkta, ja inte bara tänkta, de ÄR en realitet att räkna med. Vi kliver in i det här livslånga lärjungaskapet som jag i alla fall själv tycker om att kalla för uppståndelselivet. Ett liv där uppståndelsens kraft är närvarande också i och genom oss själva. Det tema som är satt för den här kvällen det är faktiskt möte med den uppståndne. Och jag tänker att den här rubriken den rymmer flera olika dimensioner. Den första dimensionen den har ju med den rent historiska situationen att göra. På flera ställen i Nya Testamentet där kan vi läsa om människor som fick möjlighet att möta, faktiskt också samtala och äta tillsammans med Jesus under den här perioden efter uppståndelsen mellan påskdag och Kristi himmelsfärd. De första som fick klart för sig att den här graven faktiskt var tom det var enligt Bibeln ett antal kvinnor som hade följt Jesus under hans tid här på jorden. Det var Maria från Magdala, det var Johanna, det var Jakobs mor Maria. Det var de första vittnena till uppståndelsen. Sen får vi veta att Jesus visade sig för sina elva, elva närmaste lärjungar. Judas var ju död vid det laget, men de elva som var kvar fick möta Jesus. Även Jesu bror Jakob som tidigare inte hade velat tro på Jesus storebror. Han fick möta Herren och blev en hängiven lärjunge. Allra mest anmärkningsvärt är kanske att Jesus i ett tillfälle visar sig för så många som 500 olika individer. Och Det gör det helt omöjligt att tro att det här skulle ha handlat om någon typ av hallucination eller önsketänkande. Jesus var verkligen påtagligt närvarande även efter sin uppståndelse. Och Det fanns hundratals ögonvittnen som kunde intyga att det var fallet. Men det finns också en annan dimension i den här kvällens rubrik. För Sanningen är ju den att varje möte med Jesus efter att han korsfästes och begravdes i Jerusalem för 2000 år sedan... Varje sånt möte kan beskrivas som ett möte med en uppståndne. Och då har vi plötsligt väldigt många som kan vittna om hur Jesus har trätt in i våra liv, hur han på olika sätt har mött oss med sin uppståndelsekraft. Och faktum är att det här är en fullständigt grundläggande erfarenhet i det som är det kristna livet. Uppståndelselivet, ja, det är ett liv som får sin prägel av den uppståndne, av hans närvaro. Det är dessutom ett liv som smittar av sig till andra. Och Jag ska snart säga lite mer också om det, men jag vill först säga några ord om uppståndelsekraften. Det här att det finns liv och kraft hos Gud, det är ju faktiskt något som slår emot oss redan på Bibelns första sida. När Gud säger var det ljus” så blir det ljus. Och på samma sätt med resten av det här skapelseverket. Gud talar och det blir till. Eh, vad vi kanske inte tänker lika ofta på, det är att samma fenomen faktiskt går igen också i Jesu liv. Eh, Säg bara ett ord så blir min tjänare frisk. Det är vad officeren i en av berättelserna i evangelierna säger. Han som har en sjuk tjänare där hemma. Säg bara ett ord så blir min tjänare frisk. Och vem är det som kan, tala enbart, kan skapa enbart genom att tala? Jo, men det är ju Herren själv. Och Vi ser gång på gång i evangelierna att det är så här det förhåller sig. När Jesus säger ”bli ren” till en spetälsk man, ja, men då står det att han genast blir ren från sin spetälska. När Jesus säger ”stig upp” till en död flicka, ja, då står det att hon genast börjar gå omkring. När Jesus säger ”tig” till en sködare hård storm, ja, då står det att vinden la sig och det blev alldeles lugnt. Så som Guds son så ser vi att Jesus talar med samma auktoritet, samma skapande ord som det vi kan läsa om i skildringen av hur himmel och jord en gång blev till. Men det finns ännu mer att upptäcka här. För sanningen det är den att Jesus enligt Bibeln inte bara talar Guds levande ord. Men han är faktiskt Guds ord i egen hög person. Det kan kanske låta lite märkligt. Men det är just det som är poängen i det som Johannes formulerar i inledningen till sitt evangelium, Johannes 1. I begynnelsen var Ordet, säger han, och Ordet var oss Gud och Ordet var Gud. Allt blev till genom honom, skriver han i vers 3, och utan honom blev ingenting till av det som är till. Och ordet här, det syftar ju på Jesus. Så det som Johannes skriver, det innebär att när vi idag möter den uppstående Kristus, ja, då möter vi honom som i tidernas begynnelse var med och skapade den här världen genom sitt ord. Vi möter Herren själv i Sonens gestalt och vi ser hur kraften både i Guds skapelse och i Guds uppväckande av Jesus från de döda, hur de strålar samman i en och samma person. Gud som sade ljus ska lysa ur mörkret, han har lyst upp våra hjärtan för att kunskapen om Guds härlighet som strålar från Kristi ansikte ska sprida sitt ljus. Paulus i Andra Korinthierbrevet 4. Och det är det här som gör att det är så omvälvande att få ett personligt möte med en uppståndne. När vi får det, ja, då möter vi inte bara den Gud som har livet, när vi möter honom som själv är livet. Vi möter honom som inte bara talar det skapande gudsordet, vi möter faktiskt Guds ord i egen hög person. Det var det vi läste i Johannes 1. Vi möter honom som inte bara har blivit uppväckt från de döda, utan som fortfarande lever och verkar i uppståndelsens ljus. Gud som sa, ljus ska lysa ur mörkret, han har lyst upp våra hjärtan för att kunskapen om Guds härlighet som strålar från Kristi ansikte ska sprida sitt ljus. Och Det är alltså därför som ett möte med Jesus har en förmåga att förvandla oss människor så på djupet. Jesus, han är vår store frälsare, men han är också vår befriare. Han är vår läkare, våra själars heder och vårdare. Och ett personligt möte med honom det öppnar oss för allt det som han är och står för. Kanske kan vi uttrycka det så här, att det går en himmelsk ström från skapelsen till påsken och vidare sen till pingsten och den andes utgjutande. Och tillsammans bildar de en tretvinnad tråd, som en, en vajer av Guds kraft som han vill sätta i förbindelse med våra egna liv. Sammantvinnat skapelsen, uppståndelsen, den helige ande. Den tretvinnade tråden har Gud räckt ut till var och en som vill ha med honom att göra. Och Som inte här var stort nog, så finns det faktiskt ännu mer att säga om det här. För Bibelns budskap är att det här inte bara gäller för oss personligen. En av hemligheterna med Guds uppståndelsekraft är, är att den förmeras när vi ger den vidare till andra. Det här är något som vi kan läsa om redan i de fyra evangelierna. I utsändningstalet i Matteus 10, där står det så här. Att Jesus kallade till sig sina tolv lärjungar och gav dem makt att driva ut orena andar och bota alla slags sjukdomar och krämpor. Och lite senare, där ni går fram ska ni predika. Himmelriket är nu här. Bota sjuka, uppväck döda, gör ska rena och driv ut onda andar. Det ni har fått som gåva Ge det som gåva. Och lite längre fram. När ni kommer in i en stad eller by, ta då reda på vem som är värdig och stanna där tills ni lämnar den orten. Och när ni kommer in i ett hus, så hälsa det. Om huset är värdigt ska den frid ni tillönskar komma över det. Men om det inte är värdigt ska er frid vända tillbaka till er. Det finns mycket att säga om de här instruktionerna, det som Jesus säger till sina första lärjungar. Dels visar Jesus att det här uppdraget att förkunna evangeliet, det som han har gett både till dem och till oss, det är tänkt att beröra våra liv som helhet. Både ande, själ och kropp blir påverkade av evangeliet. Men det som särskilt står i centrum av just den här texten, det är också att vår erfarenhet av evangeliets upprättande kraft, den är tänkt att förmedlas vidare till andra. Bota sjuka säger Jesus, uppväck döda, gör spetälska rena, driv ut onda andar. Det ni har fått som gåva, ge det som gåva. Den tretvinade tråden in i våra liv, men också vidare ut till andra som en kraftfull ström. Och det här ser vi också i hur Jesus instruerar sina lärjungar att de ska agera när de kommer till en ny plats. När ni kommer in i ett hus säger han, så hälsa det. Om huset är värdigt ska den frid ni tillönskar komma över det. Men om det inte är värdigt ska er frid vända tillbaka till er. Här ser vi ju dels att, att apostlarna får agera som Jesu egna representanter. De är hans ställföreträdare, utsända av honom. Och precis som Jesus talar ord som faktiskt verkar det de handlar om. Han skapar genom att tala. Ja, på samma sätt ska Jesu lärjungar tala ord av frid som antingen faller i god jord och då får den avsedda effekten och blir till välsignelse. Men de kan också förkastas och även då är de ett levande ord som leder till dom över de som tackar nej till evangeliets gåva. Det här är inte vilka ord som helst, det är levande ord och de verkar, det var till de är utsända och uttalade att göra. Så Även här ser vi att apostlarna de får fungera som kanaler för Jesu liv. Alla som i tro tar emot vad de har att säga får erfara Jesu välsignade närvaro i sina egna liv. Och Det här är inte bara sant om Jesu första lärjungar eller apostlar. I slutet av Matteus evangeliet, då läser vi missionsbefallningen, de berömda orden, där Jesus säger så här att åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla alla de bud som jag har gett er. Och Jag vet inte hur du brukar läsa den här texten eller tolka den här texten, men när Jesus säger att vi ska lära eller att apostlarna skulle lära alla nya lärjungar att hålla alla de bud som han hade gett till dem. Ja, men det måste ju rimligen inkludera också de här andra instruktionerna. Det tänker i alla fall jag. Allt det som Jesus skolade in sina närmaste lärjungar i att leva, tro, agera utifrån. Ja, det får även du och jag ta till oss och tro, leva och agera utifrån. Så även vi är kallade att bota sjuka, upptäcka döda, göra spetälska rena och driva ut onda andar. Och Det kan ske, inte naturligtvis på grund av våra meriter, men tack vare att Jesus är levande och verksam också i våra egna liv. Hans uppståndelse är fortfarande en verklighet att räkna med och än idag finns hans uppståndelsekraft tillgänglig för var och en som tror. Vad kan det här få för konsekvenser för oss här och nu? Väldigt många. Det är egentligen det här som är det kristna livet. Det är uppståndet livet. Det är ett livslångt äventyr, där jag får följa Jesus. Ta rygg på honom, lyssna in honom genom den heliga Ande. Vad har du på gång idag? Hur kan jag vara på något vis in tune med det du gör? Och när jag är in tune på en vis finkänsligt lyssnar in vad Herren har på gång, ja, då kan jag också få gå i förberedda gärningar, där det egentligen inte är jag som agerar, utan han som agerar. Men han agerar genom mig, precis som han säger i de här bibelorden. Den levande strömmen från korset och från den tomma graven går in i våra liv och genom oss till andra. Och Det innebär att vi alla, för det första, har det kallat sig att på ett personligt sätt bjuda in Jesus i våra liv. Om vi med vår mun bekänner att Jesus är Herre och i vårt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, då ska vi bli säger Paulus. Romarbrevet 10. Och Notera att uppståndelsen finns med också här i den frälsande bekännelsen, tron på Jesus som Herre. Han är uppväckt från de döda. Det här står i själva centrum av den kristna tron. Som jag sagt redan, av den kristna läran, men också av den kristna erfarenheten. Jesus han har besegrat synden, han har avväpnat djävulen, han har triumferat över döden. Det är det uppståndelsen handlar om. När Gud också gav sin stämpel, sitt sigill, vittnande för Jesus, för andevärlden, för alla människor i alla tider, att Jesu offer var behagligt för Herren. Giltigt, också i den osynliga världen. Uppståndelsen är liksom Jesus, eller ja, Guds stämpel på Jesu offer, att det här står Fadern bakom. Det här gäller för alla tider. Han har besegrat synden, avväpnat djävulen och triumferat över döden. Och när vi säger vårt ja till honom Ja, då börjar allt det här att tillräknas också dig och mig. Vi blir inympade i Kristus, i hans seger över fördärvsmakterna. Han fullgjorde vad vi borde och blev vår rättfärdighet. Och Det som då händer det är att Jesus också börjar leva sitt liv genom oss. Vi börjar mer och mer att formas till hans likhet. Vi får smaka någonting, både av hans lidande och hans härlighet, som jag sa här i början. Både av hans död och hans uppståndelse. Och proportionerna här kommer att variera. Vissa av oss kommer att få smaka mer än andra av sidan, Korset och långfredagens erfarenheter. Inte minst det gäller ju det här idag de delar av kyrkan som upplever förföljelse för sin kristna tros skull. De får ett särskilt möte med Kristus som den lidande tjänaren, den korsfäste frälsaren. Andra får smaka mer kanske av härlighetssidan, uppståndelsen, påskdagen. Men jag tror inte att någon av oss får smaka bara det ena eller bara det andra. Det finns någonting parallellt här. Från död till liv. Var en som säger ja till att ha Jesus som sin frälsare kommer att alltså smaka någonting av både och. Och alla har vi blivit kallade till uppståndelselivet. Alla har vi fått del av den kraft som Gud verkade i Kristus när han uppväckte honom från de döda. Tidernas största seger. Och sist men inte minst så innebär det här också att vi kan bli kanaler för Jesu liv också till andra. Hans uppståndelsekraft till frälsning, till helande, till befrielse, till upprättelse. Längre fram i kväll ska vi ägna lite mer tid åt att be utifrån de här fantastiska löftena. Men även jag vill få avsluta den här predikan med att be, både för mig och för dig som lyssnar. Så låt oss be tillsammans till den uppståndne Kristus. Jesus, jag tackar dig för din seger. Tack för att den är verklig. Tack för vittnena som kunde intyga för 2000 år sedan att du hade uppstått från de döda. Att graven var tom. Här är både vänner och fiender till dig som tidigare. 500 män vid ett enda tillfälle som alla kunde intyga, du var levande också efter din död. Tackar att du har anförtrott oss samma kraft som uppväckte dig från de döda. Här är att den här tretfinnade vägen finns given också till oss. Skapelsens kraft, uppståndelsens kraft, den helige Andes kraft. är vi tackar dig för den Livets ström in i våra liv. och Vi ber verkligen att vi ska få ta vara på den varje ny dag som vi lever. Och här är just nu vill jag också bara be för de av oss som på ett särskilt sätt behöver ett tilltal från dig. Ett tilltal som inte bara är ord, utan kraft. För ditt rike är inte ord utan kraft, det säger du själv. Herre, vi behöver den levande uppståndelsekraften för att du är en levande och uppstånden Herre. Och Vi bara välkomnar dig just nu, tala till våra hjärtan. Vad vill du göra i våra liv? Hur vill du möta just oss? Herre, vi läser i evangelierna att du gång på gång mötte människor där de var, i deras behov. Ibland också så att du fick undervisa dem om vad deras behov verkligen var. Här Herre, påminn oss om det som är viktigt ur ditt perspektiv. Där ditt tilltal verkligen kan göra skillnad i våra liv, här och nu, och för evigheten. Tack att vi alla får bekänna dig som Herre och lita på att du har blivit uppväckt av Fadern från de döda. Att du ändå ska uppväcka oss på den dagen att ditt liv redan nu är verksamt i och genom oss. All ära till dig Jesus. Tack för detta stora. Tack för din nåd. Amen.